Eders majestäter, ers kungliga höghet, mina damer och herrar. Björn Borg och Ingmar Stenmark, hur ska man kunna skilja dem åt? Många känner väl här för att dela ett pris, men som idrottsmän vet de att det i sådana här sammanhang står en som slutlig segrare. Ni har båda trollbundit det svenska folket genom en lång följd av år, genom er fullständigt exempellösa framgångsrika framfart på de internationella tävlingsbanorna och skapat respekt för den svenska idrotten. Jag vill ta det här tillfället i akt och tacka er båda för det från hela den samlade svenska idrottsrörelsen. Ni har också brutit ny mark här hemma för era respektive idrotter och gjort dem båda till verkliga folkidrotter. Man kan tala om tennisen före och efter Borg och utförsåkningen före och efter Stenmark. Men vi har nått det tillfället nu när någon av er ska stå som slutlig vinnare för århundradets idrottsmannapris. Och motiveringen för att få detta pris är att utmärkelsen århundradets idrottare går till den person som genom sina idrottsprestationer under det gångna seklet meriterar honom eller henne till utmärkelsen Sveriges främste idrottsperson genom tiderna. Och namnet är Björn Borg. Jag blir aldrig nervös. Vad sitter du på? Ja. Davis Cup. Hela tiden stort självförtroende. Ta rakt veckan. För den är han säker på. Ta rakt veckan och Björn är världsmästare igen. Med hjälp av sin utskällda dubbelfattade backhand vann Björn Borg 5 segrar i Wimbledon mellan åren 1976 och 80. Det går ut. Björn har vunnit och ligger på knä. Med det blev han ett namn världen över. 3 år i rad utsågs Björn Borg till världens bästa tennisspelare. 1978 och 80 valdes han till världens näst bästa idrottare alla kategorier efter Muhammad Ali. Det som karaktäriserade Björn som tennisspelare var hans enorma förmåga att hämta upp till synes omöjliga underlägen och det faktum att han vid avgörande bollar var fullständigt iskall. Andra förklaringar till framgångarna var envisheten och instinkten att vinna till varje pris. Med de egenskaperna vann han förutom Wimbledon också Franska öppna 6 gånger. Sammanlagt fick han ihop 62 internationella turneringssegrar. Att aldrig ge upp, att varje boll var lika viktig och att ge allt på träning summerade Borg och hans tränare Lennart Berglin till en taktik han tillämpade under hela karriären. Den taktiken gick under benämningen in i skiten. Det är en ära för mig att få be hans majestät konungen dela ut detta unika pris till seklets främste svenska idrottsman, Björn Borg. Tack. Tackar. Wow. Vad ska man säga? Ikväll är det, om vi börjar så här. I början på 70-talet när jag var ute och spelade så representerade jag ett land som jag har alltid älskat och kommer alltid att älska. Jag var stolt ute och vunnit många segrar
många vinster. Men jag har alltid känt en sak. Jag kom från ett litet land och jag var otroligt stolt. Och det ni har givit mig ikväll, det kommer jag aldrig att glömma. Det är mitt liv som person och idrottsman är fullbordat. Tack. Så vill jag säga en sak till, att jag har några personer att tacka ikväll. Framförallt mina föräldrar. Jag vill hälsa till min son som ligger hemma i soffan, titta på det här. Och sen en person som är delaktig i detta pris. Det är min tränare, coach och vän, Lennart Berglin. Tack Lennart. Och sen till sist så vill jag säga att äntligen har vi fått en idrottsgala här som vi skulle ha haft för många år sedan. Nu har den kommit, jag hoppas den stannar. Vi har varit bra, vi är bra och vi har sån respekt där ute i världen. Det här lilla Sverige med så många fina idrottsmän som vi har haft och kommer att ha. Och till er alla, lycka till i år och de närmaste 100 åren. Tack!